Så, hjärtligt välkomna lyssnare, tittare, med mera till seriepodden nummer 55. 55. The Big 55, den stora 55-an. Korrekt. Idag kommer vi att köra allmänna recensioner. Mm. Och vi kör igång med en gång, tycker jag. Ja. Jag ber att få presentera min ständiga gäst, Christer Larsson. Och själv heter jag Göran Sem. Och serier kan man shoppa på här i Uppsala. Prisfyndet på Kungsgatan, seriezonen på Drottninggatan och även vissa på Uppsala English Bookshop som är mitt emot Bibblan. Bibblan har ganska mycket serier också. Absolut. Fast de har ett idiotiskt sätt att ställa upp dem i hyllorna på vuxenavdelningen. Det har inte jag tänkt på. Det är efter författare. Okej. Okay. Det funkar jättebra. Mm. Med enskilda författare. Men om du tar Wonder Woman till exempel. Som har ett antal olika författare. Ja. Där borde man istället ha ställt det på Wonder Woman. Ja, just det. Exakt. Ett tips från oss. Från oss serieläsare. Från oss alla till er alla. Jag tänkte helt fräckt hogga första platsen genom att recensera en seriebaserad film, The Lego Batman Movie. Och jag har tidigare uttalat mig ytterst varmt om Lego-filmer om Batman och Justice League-filmerna deras, som är lite kortare. Även jag tycker de är jättebra. Ja. Mm. Allra bäst är Gotham City Breakout, eller vad den heter, när Jokern rymmer med hjälp av sin i matsalen snodda sked Spoonie, som han ritar galna ögon och ett galet leende på och gräver sig ut. Mm. Och med vilken han sen lurar Stormannen att släppa loss alla skurkar i Arkham Asylum. En fortfarande så briljant film. Ja, det är jättebra, jättebra. Och vi pratade förra avsnittet om Lucky Luke, hur de som vi gillar inte minst därför att den har förmågan att vara jätterolig och berätta en dramatisk historia samtidigt. Absolut. Och det gör även Batman Gotham City Breakout. På ett, förstklassigt sätt. Ja. Utom en lite segare bit i mitten av filmen. Men den är inte jättelång. The League of Batman delar det här att berätta en i grunden dramatisk historia på ett groteskt roligt sätt. Det handlar alltså om Jokern som slåss mot sin ärkefiende Batman. Jokern tar över kärnkraftverket och har tagit med sig en massa kollegor, inklusive Bane, Clayface, Poison Ivy, Rubbet. De tar över kärnkraftverket, placerar en bomb. Och så, om inte borgmästarna här om 5 minuter och överlämnar staden till oss, så spränger vi Gotham. Och kommissarie Gordon, han vet ju vad han måste göra. Ni där, spärra av. Jag vill ha hit SWAT här. Och du, tryck på knappen till batsignalen. Nu funkar inte det jättebra därför att äggmannen eller vad han heter, någon av de här skurkarna kommer dit och äggar batsignalen, så den når inte strålen, ljusstrålen kommer inte fram till molnen. Oh no! Och därmed är Gordons arsenal uttömd. Borgmästaren som visar sig vara inte Barbara Gordon, men som är en jättehet kvinna i yngre medelåldern, dyker upp för att förhandla med Jokern. Okay. För de har ju inget annat val längre. Nej. Och väl på plats så demaskerar hon sig. Och det är Batman! Oh. Och han tar hand om alla skurkarna som liksom chop, chop, chop. Samtidigt som han spelar någon hardrock Batman-låt. Med inslag av na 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 na. Det är jätteroligt, men Batman är lite dryg. Mm. Och självgod och sig själv nog. Han jobbar inte med någon. Han behöver ingen. Och när Jokern liksom försöker köra att du är min ärkefiende och jag är din. Va?
Alltså jag är din ärkefiende, den som alltid får dig att göra vad du kan för... Nej. Men vadå? Vem skulle det annars vara? Ja, Superman. Han är inte ens en skurk, kom igen! Så Jokern är jättefrustrerad. Och hela hans, vad han gör i resten av filmen går ut på att tvinga Batman att erkänna att de har en speciell relation. Mm, mm, men mm. Batman är liksom, I don't do ships. Mm, mm. Relationships. Mm, mm. Och när Jim Gordon pensioneras som police commissioner så har man en stor fest. Batman kommer dit som Bruce Wayne. Och alla liksom, vem ska bli den nya commissionern? Vem är tillräckligt kompetent för att ta över och vara den som trycker på knappen till Batsignalen? Det visar sig vara Barbara Gordon, hans dotter. Men hon är inte nöjd med den sakens ordning, utan nu måste Batman jobba tillsammans med Gothams poliskår, därför att han har hållit på evigheter. De här skurkarna är ju fortfarande kvar, Jokern och alla de andra. Mm-hmm. Utan vi måste jobba tillsammans. Och Batman, what? Och utifrån det så blir det då en historia. Och på den här galan så blir dessutom kär i Barbara Gordon när han ser henne kliva upp i talarstolen. Ja, ja, för hon är så himla snygg. Ja. Och det gör att Dick Grayson, ung pojke från ett barnhem som vill bli adopterad, han pratar med Bruce om hur man ska bli adopterad. Och det visar sig att Bruce är så tagen så han säger bara ja och amen till allting. Och det slutar med att han adopterar Dick Grayson. Ja, en ny version av det förhållandet. Ja. Och sen handlar filmen då även om att Batman måste lära sig att samarbeta med andra. Ja. För att kunna vinna över Jokern när han kommer tillbaka och har med sig skurkar från en mycket högre kaliber. Jag ska inte avslöja hur, men det är jättesnyggt gjort. Även relationen till Superman blir belyst. De gör inbrott i Supermans Fortress of Solitude. Mm. Och Batman avleder med att låtsas att han är på besök. Mm. Visar sig att Justice League har fest. Men jag har inte bjuden. Nej, jag har inte hört någon det. E-mailen måste ha gått vilse i cyberrummet. Åh, precis, säger alla! Det är massor av såna här små poänger som handlar om hur dana figurerna är i serieuniversumet. Jättesnyggt gjort. Mm. Ibland så är skämten, kommer de lite väl snabbt nästan. Men filmen är för lång. Den är 105 minuter. Kunde gott ha varit lite kortare. Men den håller ändå hela vägen. Och den har den här till slut att Batman blir tvungen att erkänna att jag och andra har någonting att erbjuda. Mm. Och här ska jag göra någonting så ovanligt som att inte hålla med vår fan och vän till, och ledamot i Serieakademin, Pidde Andersson, som är stor filmkännare. Mm. Mm. Han tyckte det var sliskigt. Asså? Ja, försökt sliskigt att man måste ha en familj. Men jag tycker han missförstod filmen lite grann, för det handlar inte om att Bruce måste ta in att alla, att man måste ha en familj. Mm. Utan det handlar mer om att han har hållit folk på avstånd hela tiden därför att det är så plågsamt att förlora dem med tanke på hans förflutna. Och det är det han måste komma över. Och det tycker jag den här filmen funkar utan att göra för sliskigt. Så du får väl skriva... Du får väl PM mig på Facebook och tala om för mig att jag har fel. Men jag tycker jag gillar den här skarpt. KG, eller vad han nu heter, den lite äldre mannen som recenserar i Godmorgon Sverige. Okay. Han recenserar den här, tyckte den var jättebra. Ja. Rolig. Ja. Inte lika rolig som The Lego Movie som han gav en 4. Han gav den här en stark 3. Ja. Jag tycker den här är en stark 4, men jag förstår varifrån han kommer ifrån. Så, han begick inte ett övertramp. Liksom. Nej, han är... Inte som vissa andra av TVs och andra recensenter vilse i sin egen tro på finkulturen. Mm-hmm. Utan han klarar av att se sånt här och se det för de kvaliteter de har. Så hatten av till honom. Nu skäms jag lite grann över att jag inte lagt hans namn på minnet. Men, nej, jag kommer inte ihåg heller, men jag vet vem du menar. Ja, det har ju att göra med att jag tittar aldrig på Godmorgon Sverige. Nej. Men varmt rekommenderad. Mm. Jättebra. Du får låna den. Ja, jag vill gärna titta på den.
Tack så mycket. Får du återkomma. Trevligt. Yes. Trevligt. Vad har du på hjärtat då att recensera? Ja, jag har med mig 4 böcker. Oj. Får nog bli du för hela slanten. Två par. Okej. Okay. Kan man säga. Kan börja med ett par här. Som är en genre som jag har recenserat exempel på tidigare. Och det är biografier i serieform. Mm. Som jag har läst rätt många nu i år faktiskt. Har liksom lite grann upptäckt den genren. Vi ska börja med den här tror jag. Jag ska, medan du funderar på det så ska jag skjuta in att det är ju ett utmärkt format att läsa biografier i. Ja. Man får inte med sig lika mycket data som i en vanlig bok. Å andra sidan glömmer man det mesta som är i dem där. Det är ju grejer som verkligen står ut. Som när Lenin höll på att ha ihjäl Stalin genom att lära honom cykla. Mm-hmm. Sådana saker. Mm. Alltså, här har ju seriemediet samma fördel som det har när det behandlar science fiction. Va? Mm. Att så mycket information kan förmedlas via bilderna. Mm. Och man behöver inte lägga 10 sidor på att beskriva miljön i en viss tid till exempel och ett visst land. Mm. Och det är bägge de här två böckerna som jag ska prata om nu gör det väldigt bra faktiskt dessutom. Det här är My Friend Dahmer av Durf Backdurf. Vi kan låta den där vänta. Så jag ska titta på den bara. Titta på den. Ja. Helt privat. Det går utmärkt. My Friend Dahmer av Durf Backdurf som har fått rätt mycket uppmärksamhet på sistone med en bok som heter på svenska Sopigt. Mm-hmm. Och på engelska Trashed. Det är hans senaste bok. Jag har inte läst den boken. Men den här boken, den har kommit i en ny utgåva nu därför att de ska göra en stor film av den med Anne Hetchy och lite alla möjliga skådespelare. Mm. Och Dahmer i titeln är mycket riktigt seriemördaren Jeffrey Dahmer. Mm. Som Durf, eller John som han heter egentligen, Durf Backdurf, faktiskt gick i high school med. Och var kompis med. Nu var det så att han var inte nära kompis med Dahmer. För det var det ingen som var. Dahmer var nämligen redan då en tämligen störd pojke. Och också redan i 16-årsåldern om jag fattar rätt. Rätt gravt alkoholiserad. Han var full i skolan varje morgon praktiskt taget. Ja. Precis. Och inte roligt full som McClure. Ja, det här var ju det som var problemet. Va? Att ungar ser ju det där som lite roligt och frånstötande på samma gång. Va? Mm. Och det var ju en del av problematiken. Och nästa uppenbara steg av problematiken som den här boken frågar nästan på varje sida. Vad fanns de vuxna egentligen i det här scenariot? Va? För det var uppenbart att det var något fel. Mm. För den här pojken. Mm. Och ingen hjälper honom. Mm. Att hans kompisar misslyckas med att hjälpa honom, det är en sak. De var också barn. Mm. Men att hela vuxenvärlden runt omkring honom misslyckas med att se honom, det är ju imponerande. Mm. Först hans 2 föräldrar som inte har ett lyckligt äktenskap och en massa problem. Men sen också alla i skolan. Så den här boken äger rum på 1970-talet, såklart. Mm. Jeffrey Dahmer är som sagt, han är inte, alltså socialt är han lite knepig. Och vad han har kommit på vid den här åldern då, det är att han mår bättre om han dricker väldigt mycket. Och att han kan underhålla sina klasskompisar med lyteskomik, så han härmar efterblivna och på annat sätt skadade personer. Bland annat så gör han en parodi på hans mammas inredare. Okej. Okay. Som han har en CP-skada som de då gör en parodi på. Mm. Den här boken är berättad helt och hållet från perspektivet hos dem som kände honom. Va? Så att man kommer aldrig innanför personen. Mm. Och när Backdurf här skriver om vad Dahmer kan ha gått igenom
så är det gör han det hela tiden klart att nu spekulerar jag. Det här är sånt som kom fram under rättegången, vi vet att det har hänt. Men vad det betydde och så, det spekulerar jag kring nu. Det vet inte jag. Och han, det är fruktansvärt bra. Han har jobbat med den här boken alltså sen tidigt 90-tal när Dahmer greps och sen blev mördad i fängelset. Av en medfånge. Så han har jobbat med den här boken sen dess och den blev klar 2012 eller något sånt där, om jag kommer ihåg rätt. Jag ska tjuvkika i mina anteckningar. Jag har ju sett saker av Dörr förut. Ja. Är det i typ Pox eller något sånt som han har, eller är det några amerikanska publikationer jag kan ha läst i? Vet du? Ja, nej, jag vet faktiskt inte. Han har inte gjort jättemånga böcker. Men han har tecknat en hel del och varit aktiv. Ja, jag har sett enstaka serier. Ja. Jag törs inte säga faktiskt. Nej. Den här börjar ju sin tillvaro som en bok på 24 sidor som han gav ut på egen hand. Okej. Okay. Som fick väldigt mycket positiv uppmärksamhet. Och så han gjorde den längre. Den här är drygt 200 sidor. 220 sidor ungefär. Extremt välgjord. Mycket, mycket bra bok där. Tycker du att du förstod Dahmer av att läsa den? Nej. Eller är det bara själva situationen som man så att säga förstår? Ja, precis. Alltså, han beskriver en situation och det gör han väldigt effektivt. Mm. Han beskriver Dahmer också. Mm. Men i och med att han hela tiden gör oss medvetna om att han spekulerar och så tar man ju de funderingarna med en nypa salt, va? Men känns de rimliga? Ja, absolut. Ja. Absolut. Och de är inte det är inga vilda spekulationer heller, utan within current wisdom in the field. Absolut. Och men vad han gör väldigt bra, det är att beskriva miljön, och där den var han ju en del av, va? En exakt del av. Det gör han fantastiskt bra. Sen så har han ytterligare ett mål med den här boken som jag tycker är lite intressant. Och så här, särskilt intressant just i och med att han kände Jeffrey Dahmer. Det är att han vet att det finns en subkultur som romantiserar den här sortens figurer. Aha. Och särskilt Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmer, vi ska tillägga det, en del av hans problem när han växer upp, det är att han försöker hantera sin sexualitet. Han var homosexuell. Och när han senare började mörda folk så var det just homosexuella han tog koll på. Han raggade upp unga killar och styckade dem och åt upp dem. Det är en del av problemet här. Och det har givit honom en särställning då, att han liksom på något vis förhåller sig till ett heteronormativt samhälle och så här. Så Dahmer har blivit sedd som någon sorts antihjälte. Ja, någon slags queervärldens hämnd på förtrycket. På något, alltså, ja. Jag får inte ihop den bilden riktigt i och med att han faktiskt också tog koll på homosexuella. Så att jag, för mig så ger han... Men en symbol för hur illa man har, och hur illa man mår av det, och kanske ens egna destruktivitet kan man hitta en ursäkt. Visst, för precis. I en parallell till det. Absolut, och det är väl där. Och det är där, hur som helst, den synen på honom han vill motverka. För han menar att det här var inte... ett offer var han i vissa avseenden, men framförallt så är det en tragedi, va? Han är inte en romantisk symbol. Nej, absolut inte. Den bilden kallar han för nonsens i förordet, helt enkelt. Och så har han han säger någonting som är jätteintressant, tycker jag, sagt av en författare om sin huvudperson till läsarna. Han säger: "Pity him, but don't empathize with him." Och det tycker jag är ett otroligt intressant sätt att närma sig det här. Påminner mig om, är det Lange han heter? Alternativpsykiater på 70-talet som... Lange. Jobbade med, tillsammans med ett antal andra som jobbade med schizofrena och deras värld, psykosen. Och
som min lärare på psykologlinjen. RD va? Ja. RD Läng. Mm. Så att problemet var att de gick in i deras värld. Mm. Istället för att vara kvar i sin värld och kunna hjälpa dem i deras. Utan precis. De gick in i deras värld och blev störda själva ja. Av det. För det är inte en sund värld att befinna sig nej. I. Nej. Och det tar man ju med sig definitivt av att läsa den här boken. Mm. Att man kan vakna upp varenda dag och vara glad att man inte är Jeffrey Dahmer. Mm. Det är absolut. Mm. Men, av flera anledningar. Ja. Men försök inte leva sig in i hans situation och nej. Känna av den. Det är kittlande. Det är ju mm. liksom... det är en stor del av grejen med... typ Hannibal ja, Lecter-filmerna, ja, även Alice Cooper mm. Mm. och dylikt har ju också och en hel del skräck... Många skräckfilmer. Och skräckserier ja, ja. Tänkte ja, ja, jag ja, på. Det också. Mm. Om en duktig författare av Gaiman-typ skildrar ja. Någon ja. Störd person mm. så kan det vara ja. Liksom väldigt frestande att gå in i den där romantiska mm. världen utstött, man är mm. ett offer mm. och det är jättesynd om en och alla har egna offerupplevelser ja. Som man liksom kan ja. Projicera in, men det är inte en visst. Bra värld att kliva in nej. I även om den är kan vara kittlande för ja. Att den är väl skriven. Och antagligen kan kännas tröstande också på något vis, att mm. här finns det någon som förstår mig eller något ja, sånt där. Äntligen för ja. Det finns ingen i verkliga livet nej. Som förstår nej. Mig. Och det är ju här också va? Var vuxenvärlden? Mm. Bli inte damer, nej. Helt enkelt. Mm. Det är Backdurfs budskap här. Mm. Jättebra bok. Mm. Inte särskilt uppiggande läsning, såklart. Med tanke på ämnet. Bör inte vara. Nej, men väldigt, väldigt bra. Och han har också en teckningsstil som fungerar märkligt bra för den här berättelsen. Tror han har anpassat den lite grann. Jag tror han är lite mer stiliserad. Inte en snygg ja, stiliserad, nej. Men i det jag tror han har gjort någonting som heter The City eller dylikt mm. som jag känner igen ja. Att han har gjort. Men jag kommer inte ihåg var jag har läst det. Det syns faktiskt både fram och baksidan. Här om vi tittar på framsidan och så om vi tittar på baksidan så är hela boken upplagd väldigt mycket på det här viset. Med raka, som ett grid så här med avenyer nästan. Mm. Och även Dahmers figur ser ut så. Och han hade en sån gångstil. Det kan man se när man ser bilder på honom. Det är en bok med här i den här boken. På Dahmer som tonåring. Mm. Där han står och gör sin parodi på handikappade. Han ser ut som en Robert Crumb-figur. Ja, bilden. Lite grann faktiskt. Sättet han håller bältet ja. Och fingrarna. Och så hela boken är lite grann anpassad efter hans figur. Mm. Och det är lite intressant. Det är mm. snyggt gjort. Mm. Så det var den ena. My Friend Dahmer av Durf Backdurf. Rekommenderas mycket varmt. Bra bok. Check. Mycket otäck, men bra. Mm. Sen så har vi nästa här, som är en lite nyare bok. Det här är en bok av Cattell och Bouquet som heter Josephine Baker. Och som titeln antyder handlar den just om Josephine Baker. De här två serieskaparna har också de har gjort en bok om, på svenska hette den Kiki från Montmartre. Det var därför jag ville titta på den. Ja. Där, för den såg ut som Kiki från Montmartre. Precis. Den här har jag på svenska så jag skulle ja. Kunna visa upp den. Men det var inte den. Nej, det var inte den här. Den kom ut på Kolik jag går och ser om jag för har några år sedan. Prata vidare. Jag pratar vidare. För några år sedan. Och Josephine Baker och Kiki var aktiva under samma epok. Och även bekanta med varandra i Paris på 1920-talet skulle jag tro. Möjligen tidigt 30-tal. Men... Och Josephine Baker då, som är föremålet för den här boken, hon är numera ihågkommen kanske mest för en kjol av bananer. Och bara bröst. Bara bröst, helnaket nästan, regelbundet. Och vilt dansande. Vilt dansande, ja, precis. Hon föddes 1900,
6 tror jag i USA. Och var från början 1960, stämde bra, inriktad på show och underhållning. Mm. Och när hon fick chansen att åka till USA till Frankrike vid 19-årsåldern, eller från New York, då tog hon den omedelbart. Många svarta som gjorde det? Ja. Eller många, men förhållandevis. Hade man en artistisk talang så hade man större chans att få utveckla den utan att stoppas av rasism i Frankrike. Det var ju det stora incitamentet att de berättar också för henne att där funkar grejer annorlunda. Där blir man behandlad som människa. Prova det här, ja precis. Så hon provade det och återvände till USA ett par gånger bara för att bli grymt besviken och åka tillbaka till Europa igen. Så hon åkte till Paris 1925 och blev nästan omedelbart storstjärna där, trots att hon var inte särskilt bra sångerska och inte heller särskilt bra danserska, men hon hade en utstrålning och också en komisk talang som hon tog tillvara på. Livfull? Ja, det finns gott om klipp på Jules van Baker att titta på YouTube. Mm. Och det om man vill ha, för hon finns på film. Hon spelar också in filmer som hon själv inte tyckte var särskilt bra, framgår i den här boken. Men så det finns, om man vill se henne röra på sig, så finns det gott om sånt material på YouTube. Och det är värt att göra. Det låter som du... Jag håller på och väntar på att se om du ska prata om A, motståndsrörelsen, B, barnen. Ja, jag kommer att komma till de sakerna, absolut. Ja, då väntar jag in det. Hon, först vill jag prata lite om Josephine Baker när hon var riktigt ung. Mm. För hon gifte sig faktiskt vid 13 års ålder, olagligen i USA. Så hon blev maka för första gången när hon var bara 13 år. Hon gifte sig då med en man som hette Willie Wells i St. Louis, har jag för mig. Hon gifte sig för andra gången när hon var 19, om jag minns rätt. Det stämmer bra. Tror jag. Eller säger jag fel? Nej. Hon var 16. Hon var 16 när hon gifte sig för andra gången. Då hade hon skilt sig och gift sig ännu en gång. Ja, men 16 var lagligt, då, eller? Då gick det bra, ja, precis. Över 15. Ja. Men sen när hon var 19 så åkte hon till Frankrike och lämnade sin man. Som hon förblev gift med i många år och kom tillbaka till USA för att skilja sig från. De var vänner, men de var också väldigt unga då när de gifte sig. Sen så har hon gift ett par gånger till i Europa. Och i den här boken så framgår ganska tydligt att det här med äktenskaplig trohet var ingenting som hon var väldigt noga med. Och antalet kända män som hon hade förhållanden med är enormt. Livfull. Det kan man säga. Och det i den här boken så framställs det faktiskt ganska charmigt. Som just en, ska vi säga, bieffekt av hennes livsglädje helt enkelt. Mm. Säkert var det inte så charmigt alla gånger i verkliga liv. Men så framställs det här. Även... Hon inskränkte sig tydligen inte bara till manliga älskare, utan hon hade även ett antal kvinnliga älskare. Det springer de förbi lite i den här boken, men många av de manliga tas upp. Och du nämnde motståndsrörelsen som hon var inblandad i under kriget för de Gaulle mot Vichy-regeringen eller regimen. De var onda, så vi säger regimen. Ja, precis, vi säger så. Och det var hon. Däremot så var hon ju inte en stor politisk tänkare tydligen, utan det var väldigt mycket gut feeling sådär när hon reagerade politiskt. Några år tidigare till exempel så hade hon ju prisat Mussolini för att han invaderade Etiopien
på grund av Haile Selassies förtryck då, som hon såg det. Mm. Hon hade inte en tydlig politisk linje annat än att De Gaulle verkar bra, tyckte hon. Det genomförde hon ju. Alltså hon deltog i den aktivt och hade periodvis en ganska viktig roll faktiskt för motståndsrörelsen. Det jag har hört i, eller läst är väl typ att hon smugglade information. Dokument. Mm. Mm. Precis. Insida i underkläderna eller hur det var? Ja, förklädda till notpapper, alla möjliga saker. Mm. Det gjorde hon. Och såklart till fara för... Ja, hade hon åkt dit? Ja. Vi vet ju vad som hände med folk som åkte dit. Ja, precis. Så det kan man ju absolut inte ta ifrån henne att hon gjorde. Sen var det barnen du undrar över. Josephine Baker antagligen kunde inte få barn. Hon misslyckades i alla fall med det hela livet, även när hon möjligen försökte. Om det var anledningen eller om det var något annat som var anledningen, men hon bestämde sig senare i livet efter att hon hade köpt ett stort slott i Frankrike, ett stort elegant slott, jättedyrt slott, för att adoptera i slutändan inte färre än 12 barn av olika härkomst, samtliga pojkar utom en flicka, som jag tror var den sista hon adopterade, flickan. Och det här var ett otroligt komplicerat projekt. Vad hon ville göra, det var att uppfostra ett antal barn av olika raser och religioner under samma tak, bara för att bevisa att det går. Va? Mm. Såklart, på grund av hennes olika upplevelser i olika delar av världen, i olika tidsepoker, olika sammanhang. Va? Och mot bakgrund av kriget också. Ja, absolut. Precis. Först rasismen och segregation i USA och sen nazismen och andra världskriget. Såklart. Va? Och dessutom ska vi tillägga att alla de här barnen fick visserligen samma uppfostran, men de uppfostrades i den religion de var födda i. Va? Så att var du född muslim, då uppfostrades du till muslim och så vidare. Va? Så att det var inte ett enkelt projekt hon drog igång där. Och kanske inte riktigt väl genomtänkt heller. Men jag har försökt kolla lite där och det finns vad jag har hittat, så jag har inte hittat några barn som pratar illa om henne. Tvärtom så pratar de om henne med alltså kommer ihåg henne med kärlek och ömhet sådär, snarare än något annat. Men som projekt så är det ovanligt. Ja, och om man inte drivs av en eller har med sig en stark livslust eller livskärlek eller whatever, så kan det lätt gå lite fel och hamna i typ Arkham hållet att experimentera med människor. Jo, alltså, och det finns ju med där hela tiden. Jag tänker precis samma sak när jag hör om det här. Men det verkar ju som att det inte har utfallit på det viset. Finns människokärleken och barnkärleken där i första hand, så kan man tolerera att motivationen låter lite som en bok som får ett olyckligt precis. Slut. Precis, nu fick det ju inte ett vidare lyckligt slut heller, för att det här slottet var för dyrt, så hon drog på sig mångmiljonskulder medan hon bodde här, så hon blev av med slottet. Grace Kelly försökte hjälpa henne. Mm-hmm. Grace Kelly har vi pratat om tidigare när vi pratade om Al Capp. Mm, ja, just det. Men Grace Kelly försökte hjälpa henne och dämpa den här ekonomiska katastrofen. Men de fick hur som helst flytta ifrån det här slottet. Mm. Så experimentet som sånt fick inte något vidare lyckligt slut. Och Josephine Baker själv blev sjuklig också i samband med det här. Hon fick sina första hjärtbekymmer som till slut tog liv av henne då. Hur gammal blev hon? Hon blev 69 år. Okay. Så hon dog 1975 om jag
minns rätt. Ändå inte en jätteung ålder på den tiden. Nej, nej, och med det livet överhuvudtaget. Hon, ja, hon hade ju levt hårt och länge, om man säger så. Sena så. Kvällar, hårt jobb. Mm. Var det några alkohol eller droger in där involverade? Inte vad gäller henne. Nej. Hon hade en man eller flera män som hinkade i sig ganska mycket alkohol. Ja. Inte ovanligt i de kretsarna. Nej, nej, precis. Men hon till exempel hade som regel att hon drack inte ens champagne när hon gick på scen och så här. Så hon skötte sig. Det bidrog säkert till överlevnaden, får ja, man säga. Jo, exakt. Så bra bok, väldigt genomarbetad, fantastiskt forskningsarbete. Den här boken har, jag tänkte på det i förra avsnitt, pratade vi om Comanche och Göran berättade att han inte gillar att översätta redaktionstext på franska. Den här boken har två översättare, en som har översatt själva serien och en som har översatt det enorma extra materialet här med biografisk information om alla kända personer som hon träffar och en detaljerad tidslinje. Jag kan säga att i Blueberry-utgåvorna från Cobalt så är det samma sak där. Serien är översatt av olika personer faktiskt från första till andra, och förorden till dem är översatt av Björn Wahlberg som gör ett bra jobb. Okej, okay. Ja. Teckningsstilen är cartoony. Och figurerna är ganska söta. Men samtidigt så varierar den ganska mycket. Så den är också lite expressionistisk, kan man säga. Den varierar beroende på vad den beskriver. Va? Om Josephine Baker fjantar sig och görs till exempel som hon tecknat på ett sätt. Mm. Är hon allvarlig och modelig så är hon tecknat på ett sätt. Mm. Ja. Sådär. Vänder hon sig någonsin direkt till läsaren, eller är det en rak narrativ? Den är helt kronologisk. Det är inga metaknep eller någonting. Ingen berättarröst, utan allt berättas genom dialoger som att man ser det utifrån. Mm. Och det är också ett väldigt fokus på platser, var hon befinner sig. Så varje nytt kapitel börjar så här till exempel. Med en plats och en tidsangivelse. Mm. Så är det. Ja. Så den är på det viset väldigt lätt att följa. Har du läst Kiki från Don Martin? Nej, jag har inte gjort det. Ja. Jag hittade inte igen den. Nej. Är den bra? Jag har inte hunnit läsa den. Jag har läst korta delar bara. Men verkar som den här kompetent gjord. Så här, frågan då, hur intressant är människoödet som skildras? Men det kan jag inte uttala mig om vad gäller Kiki från Marte innan jag har läst hela. Kiki svischar ju förbi den här också. Mm. De var bekanta och de var på samma ställen samtidigt. Mm. Men den fokuserar väldigt mycket på Josephine Baker. Och hon är ju en jätteintressant person. Mm. Superintressant faktiskt. Okay. Och rolig att läsa om. Mm. Rolig att läsa om. Det finns biografier, filmade biografier, att titta på YouTube till exempel med om Josephine Baker. Channel 4, engelska Channel 4 till exempel, producerar. De är inte alls lika bra som den här boken. Ah. Den här boken är mycket, mycket bättre. Check. Trots bristen på rörliga bilder och dokumentärt filmmaterial så är den här boken mycket, mycket bättre. Väldigt bra. Ja. Utgiven av Selfmade Hero ska jag skjuta in, som vi har haft som gäst på Uppsala Comics 2 gånger. Mm. De gör ett himla bra jobb med sina böcker, och så även med denna. Var det de som gav ut Marx med flera boken? Nej, det är Nobrow. Nobrow, okej. Okay. Er andra favorit på... De har också varit med, ja, precis ett par gånger. Ja, det stämmer. Mm. Jag ska skjuta in innan vi går vidare. För ett antal episoder sedan så pratade vi om hur... George Bess hade gjort en äventyrsserie. Och som Jan Hoff vänligt påpekar för oss, så är det naturligtvis en så kallad brain fart, hjärnsläpp. Utan det är ju Dani vi tänkte på.
tidig, innan han gjorde de här känd för Oliver och, vad heter hon? Colombina. Just det, en barnserie. Mycket charmig. Dock, efter första albumet så börjar man undra, ska det verkligen vara så där ohyggligt sexiga unga kvinnor i en barnserie? Är det riktigt? Så den byter lite karaktär, ja, får man säga. Och det är Greg som har skrivit den också, om jag inte missminner mig. Men det här är alltså ett samarbete med Van Am. Vilket också i Dödens skugga, som handlar om hur det är att krascha med ett flygplan och behöva ta sig därifrån. Och du mindes de här med... Ja, Klöverknäck, kommer jag ihåg. Med stor glädje från din barndom. Så ja, absolut. Du får låna dem och återkomma, och ja, det var samma glädje att läsa dem. Det är alltså den här jag kommer ihåg särskilt. Mycket bra tyckte jag den var. Mycket, mycket bra. Ska jag gå vidare? Nej, jag hade tänkt sticka emellan med Lo, så att jag får lämna tillbaka den till Uppsala stadsbibliotek, som har gjort ett förnämligt jobb med inköpen när de visar den här serien om en... Från Epix. Stämmer just det? Yeah. Självklart, eftersom det är en en serieskapare som har gjort någonting jättebra som väldigt få känner till, så är Epix i framkant. Men får antagligen inte sålt så många, eftersom det är inte en särskilt känd författare. Nej. Eller serieskapare. Vilket är sorgligt. Ja. Det här handlar då om den unga nymfen Lo. Inte Lo. Jag trodde det var en facklig bok kanske. Ja, kanske det. Nymfacket kan ha vissa synpunkter på arbetsmiljön. Diana, som de samlas kring, är otroligt moralistisk, asketisk och krävande. Hennes far, Zeus, som kommer på besök, däremot sexuella trakasserier på arbetsplatsen. Aha, helt klart. Okej, okay, Och inte okej. Okay. Precis. Det resulterar så småningom i Lo, som blir en av Dianas nymfer, och som eftertraktas av en faun, som vi ser där på omslaget i vänsterkanten. Medan hon själv är kär i en herde. Daphnis heter han. Men han har bara ögon för sin barndomskärlek Chloe. Eller Chloe. Som de är båda hittebarn. Och älskar varandra, men de vet inte hur man gör. Och för att komplicera det hela så fixar en vän till Daphne eller en kärleksdryck, love potion. Men någonting går fel och Daphnis blir inte kär i Lo utan i en kar. Och så måste, komplicerat. Mycket komplicerat, och så måste man reda upp allt det här. Det här är när Zeus hälsar på Diana och hennes nymfer och upptäcker den unga nymfen Callisto, som är jättevacker och som blir med barn med Zeus. Och när Diana får veta det så blir hon skitsur. Det är omoraliskt beteende. Ja, men det var Zeus som... Vems fel är det? Ditt! Och så vill hon ha ihjäl Callisto för sveket. Zeus tar Callisto och drar iväg henne och förvandlar henne till en björn för att skydda henne tills hon har fött barnet. Och Callisto har av, så här när man tänker efter, ganska naturliga skäl synpunkter på att bli förvandlad till en ful, hårig björn som ska leva ensam i skogen. Det är det att skydda? Men Zeus, han tar inte in sånt där. Han ser annorlunda på saker och ting. Ja, det är... vad ska man säga, det är berättat med lite ironisk distans, lättsamma teckningar, påminner lite grann om vår favorit Li Österberg, men är kanske, skulle jag säga, lite lättviktigare.
Precis som teckningarna ser lite lättviktigare. Precis, det är inte riktigt samma djup, men det är roligt. Luci D'Urbiano, eller hur hon nu uttalar det, född 69, Frankrike, 5 års konsthögskola och barnboksillustratör som sen började göra egna serier typ 2006, gjorde succé. Den här är från 2010 och det finns då en antik förlaga, en roman kallar de det i efterordet, från 300-talet. Okay. Antik grekisk herderoman, ja. Daphnis och Klo, ja. En väldigt känd i genren så att säga. Här är jättebra. Som sagt, jag tycker Li är snäppet bättre, men det betyder inte att ni inte ska unna er den här. För den här är rolig, har lite grann djup ändå, men framförallt en söt berättelse. Ja. Kul. Ja. Det finns ju utrymme mellan Li Österberg och Ribban, om man säger så. Det gör ju verkligen det. Ja. Så, nej, det här är inte lika bra som Li Österberg, så här tänkte jag läsa. Precis. Du läser inte mycket, va? Nej. Då får man inskränka sig. Nu får du... Ja, chansen. Då har jag 2 böcker kvar. Jag tror inte vi hinner mer än dem. Du får köra dem. Precis, jag kör dem då. Ja. Framförallt, och de hänger ihop lite grann kan man säga. Inte så att de behandlar samma ämne, men de gör liknande saker. Och den första är den här som heter The Story of Sex. Och den är skriven av Philippe Breno och tecknad av Laetitia Corinne, kanske. Hon uttalar det, jag vet inte. Det är en historia över sexualiteten genom tiderna. Och den fokuserar på västerlandet, ska jag skjuta in. Från förhistorien till framtiden faktiskt, en bit in i framtiden, och spekulerar om hur sex kommer att kunna se ut. Så undertiteln är From Apes to Robots. Det är undertiteln här. Den går alltså igenom kronologiskt tidsepok för tidsepok. Hur människor har förhållit sig till sexualitet och hur sexualitet har uttryckts i de här olika epokerna. Den gör det ganska bra faktiskt, ganska roligt och underhållande. Jag vill säga att det är ingen bok man sträckläser, för det blir lite tjatigt. För de här kapitlen som behandlar varje epok är ganska korta. Ja, det blir för mycket information efter ett tag. Av nödvändighet så måste det vara ganska yviga svep såklart i den här. Jag kan skjuta in att det påminner lite grann uppläggningen om Cartoon History of the World. Ja, eller Universe. Ja. Var du på väg dit? Nej, inte riktigt. Jag har den här nämligen som min... Sambo har skaffat till mig på antikvariat, musikens historia i serieform. Vi återkommer till den. Jag vet vilken du pratar om också. Så det är ingenting man sträckläser, det blir lite informationstungt sådär. Den är ju på över 200 sidor, ja, också, men väldigt rolig att läsa i små doser. Vart efter tiden går in här, ju närmare vi kommer samtiden, desto mer av politisk diskussion blir det. Det är det väldigt lite av i början, förhistoriskt till exempel, men blir tydligare och tydligare ju längre fram man kommer. Politiskt är att de tar upp politiken eller att de tar politisk ställning? De tar upp, men även tar politisk ställning. Om man till exempel tänker på en sån här fråga som kvinnors medbestämmande rätt över sexualitet, så är ju det en fråga som är både politisk och moralisk, va? Och där
där blir det tydligare att de förhåller sig politiskt ju närmare vi kommer samtiden. Va? Mm. Nu känns ju det som en inte så mycket en vänster-höger skala. Nej, det är det inte. Det är inte vänster-höger politik utan det är sexualpolitik. Ja, precis. Och så kan könsrelationer. Ja, precis. Politik. Exakt. Okay. Ja. Men inte något sätt, det här ska jag säga bara för att jag satt och letade efter den när jag läste den. För att jag tyckte att det var lite intressant att leta efter i just en sån här bok. Mm. Men det är ingenting som man måste fundera på när man läser den här boken. Okej, det är inte påträngande. Nej, det är inte påträngande och det är inte heller... Det är inte så att det stör vår västerländska sensibilitet. Nej. Vår jämställda västerländska sensibilitet. Nej, och, nej precis. Men framförallt så tar den inte ett särskilt detaljerat ställningstagande. Utan snarare, jag skulle säga att de ställningstagande de tar är sånt som i stort sett hela västvärlden kan gå med på idag. Ja. Så långt går de. Ja. Så letar man efter en radikal politisk beskrivning av sexualitet i stil med Michel Foucaults. Jag satt och tänkte på. Ja, precis. Då ska man leta någon annanstans, för det får man inte här. Ja, det är dessutom förbannat tråkig att läsa, så det är nog lika bra. Ja, alltså en bok med den titeln som är så tråkig, det tycker jag. Det är ganska intressant faktiskt, eller hur? Den här boken är mycket roligare än Foucault, det kan jag också tillägga. Ja, jag tittar ju på några sidor nu och det verkar intressant. Ja. Både lärorikt och intressant läsning. Så att den är ösig och ganska roligt tecknad faktiskt, tycker jag. Mm. Den är skojig. Ja. Inte djupsinnig. Men skojig bok. Den kom ut på franska förra året och då hette den Sex Story. Okej. Okay. Sen så bytte de namn till Histoire du sex, de sex, för den nya upplagan. Så inte L'histoire de sexualitet, tror jag den heter, Foucault. Jag kommer ihåg. Mm. Men nära nog. Mm. Och det fick mig i alla fall att tänka på den här musikens historia, för den gör lite samma saker fast den handlar om musikhistorien istället för någonting som... Den är också fransk. Den är också fransk, precis. Den är skriven av, nu ska vi se vem som har skrivit, för det här är namn som jag inte känner till faktiskt. Det står på framsidan. Ja, alla namnen står där men det står inte vad de har gjort. Aha, okej. Okay. Så Lemery här, han har skrivit och den här som heter... Ett namn som jag inte kan riktigt uttala. Kan du uttala? Bernard Dery. Ja, vi säger så. Han har tecknat. Mm. Och sen så har vi den här Michael Sadler här. Som om man forskar på nätet står som den engelska översättaren. Men han är också delförfattare på den franska utgåvan. Så jag har lite svårt att placera honom. Komplicerat i alla fall. Ja. Vi kan konstatera att fransmännen är Europas japaner. Och skriver... allehanda matnyttiga historieberättelser i serieformat. Ja, precis. Och det här har de också gjort rätt bra faktiskt. Den här boken kom ut i tre band på franska mellan 1970 och 1981 har mina efterforskningar visat. Den här kom ut 1983 på svenska. Du har gjort efterforskningar i musikens historias historia. Ja, det kan man säga att jag har gjort, precis. Den här är översatt av Britta Gröndahl. Mm. Och det har hon gjort helt okej, tycker jag. Mm. Jag vet inte riktigt hur det är med färgläggningen i originalet, om det är trycktekniken som gör att den är ganska sunkig. Murrig, ja precis, Det är ju synd. Ja, det är synd, det drar ner läsglädjen rejält. Ja, framförallt så gör det svårt att läsa texten emellanåt, va? Ja. Det är inte så lyckat, men så jag vet inte om det är originalet eller om det är trycktekniken när de har gjort en svensk utgåva. Det törs jag inte säga. Mm. Men i övrigt så är den bra. Det man kan säga här är att den har samma styrkor och svagheter som den här boken om sex faktiskt. Mm. Att den blir väldigt informationstung så man måste läsa den i små stycken. Va?
Det är helt klart så. Men teckningarna funkar bra. Det är ett effektivt sätt att berätta på det här. Ja. Och de här gör det ganska bra. Sen så kan man tycka om urvalet. Och det gör ju jag. Till exempel så tycker jag att barocken får alldeles för lite utrymme i jämförelse med till exempel romantiken. Och särskilt om man tittar på individuella tonsättare. Men det kan ju ha med tidsideal att göra. Och det här är faktiskt nu snart 40 år sedan. 35 år sedan. Är barocken stor i Frankrike? Kan det vara det som har med saken att göra? Det tänkte jag först, att barockens främsta utövare Bach är tysk, att det hade gjort dem lite mer avvågade till honom. Men det kommer på skam sen, för Wagner får väldigt mycket utrymme och han är ju inte fransk, va? Så att, nej, men Wagner är svår att ignorera också, ja. För han var ju någonting nytt så att säga, ja, på sin tid. Jo, väldigt dominant. Jag har lättare att, och nazist. Jag har lättare att ignorera Wagner än vad jag har att ignorera Bach. men ja, så det kan man tycka så här. Det går ju trender där också. Ja. Så att det där kan man... Jag skulle vilja citera en figur från Skönheten och odjuret. Ja. Klockers eller vad han heter. Ja. Barocken, och som jag alltid brukar säga, är det inte barock så är det tråkigt. Jag gjorde stor succé med den inledningsrepliken när jag förevisade en predikstol i domkyrkan på konstvetenskapen. Ja, jag förstår. Populärkultur hjälper. Den här boken, om ni hittar den är rolig, allmänbildande. Precis som den andra. Jag tror man kan läsa något av den också, ja. Precis. Så ja, roliga grejer. Då så. Man lär sig av att läsa serier. Ja. Som ni ser här bakom oss så kan Göran jättemycket, för han läst jättemycket serier. Visst har du läst alla de här som står där? I anden. Ja. I andevärlden. Ja. Men en vacker dag får jag så mycket pengar så jag kan pensionera mig och läsa precis så mycket serier och böcker som jag vill. Mm, det är också mitt mål. Vad snällt att du vill att jag ska vinna så mycket pengar. jag hade tänkt prata Kolingen och Albert Engström, men det får bli en annan gång. Liksom Edward Gorey. Så nästa avsnitt så ska vi i alla fall ta upp de båda. Ja. Vad mera blir vet jag inte, men någonting lär vi klara av att hitta på. Har vi klarat oss i 55 avsnitt så lär vi klara ett par till. Jag tror att det kommer att gå bra. Ja. Tack ska ni ha, hörni. Vi hörs och ses. Hej då.